Börja, säg det. Ja, så ja, men det är du som har första repliken, så jag kan inte gärna svara innan du har sagt något. Ja. Vi tar igen. Tagning två. Kamera. Varsågod, börja. Lika jävla tyst. Säg någonting. Ja, men det är du som har första repliken. Ja. Så där höll det väl på några gånger. Det där kommer jag inte ihåg. Jag tror att det där är någonting som han hittar på. Han narras han. Ja, jag vet inte vad han menar med det där egentligen. Nej, Thomas och jag är mycket goda vänner. Men här tror jag han är ute och cyklar. Däremot så var det så här att jag hade svårt att komma ihåg mina egna repliker. Däremot visste jag alla andras repliker. Det tror jag var det han skulle föra fram här. Eller när du sa till Agneta Fältskog. Repliken löd... lägg barnet i fåtöljen. Men det blev... lägg barnet i portföljen. Jag blir galen! Nej, vänta! Fortsätt! Ni är väldigt lika. Ni är väldigt lika. Vad ni är väldigt lika. Vad ska vi kalla honom? Ni är väldigt lika. Ja, vad ska vi kalla honom? Det får du bestämma. Han liknar dig så. Nej, jag tycker inte det. Ja, så ja. Inte nypa barnen nu, så. Varsågod, börja. Ja. Han är inte fin. Ja. Lägg honom i portföljen där borta. Gå över och lägg honom i portföljen. Och så lägger du det. Ska jag göra det? Ja, gör det. Så. Och då säger jag så här. Jag kan inte ta av det här. Sen kommer de ju så långt att de börjar hamna i hennes sovrum då. Och då åker vi av då klänningen där. Och hon är rädd att hon är för tjock. Men han tycker hon är härlig. Och han har ju själv lite mage sen och tycker hon är härlig. Och det är så bra alltihopa. Och sen ska hon då lidelsefullt slänga sig på honom. Vilket jag gjorde med under och bra klipsa. För det var just vad det blev, va? Hela sängen brakade ihop. Pang. Det var ju två tungviktare som hade liksom spelat ut i den sängen, så att säga. Ja, så tittade jag ner och tänkte jag. Nu har det legat någon in under här. Nu är det någon som är död. Men det var mina träskor som stod där. Så det var ingen fara. Ja, lite rungigt är du kanske, men... En kvinna måste ha former. Jo, men vi ser jag tjock. Anna-Greta, jag kan inte hålla med om det. Inte? Nej, jag tycker du är precis lagom. Förlåt, jag är lite kall om händerna. Det gör väl ingenting. Det är bara lite, jag menar så angenämt överraskad. Anna. Ja? Om jag skulle ta av den. Vadå? Korsetten. Ja. Då har jag nog röda flickor där det har suttit åt. Jag menar, det kanske ser dumt ut. Ja, men du, det gör väl inte att gå bort sen. Jag har hela natten på sig. Menar du det? Gustav, du sov hela natten. Nej, vi hade en fin tid tillsammans. Och jag kan bara inte fatta att det är 14 år sedan. Ja, så är det. Har du lite av Raskenstam i dig? Vin, kvinnor och sång och ett härligt leve. Ja, så mycket sång har det väl inte varit. Men det är väl så här att nummer ett så har jag aldrig bedragit någon människa. Varken män eller kvinnor. Men jag har haft turen att få umgås med vackra kvinnor, ja. Det är väl vad vi har gemensamt. Det är liksom sång på sätt och vis. Har han någon egenskap som du tycker är bra som komplement till dig själv? Ja, det är det att han är så förbannat bra.
Den. Nej, jag tycker att han är en proffsig person och han har en humor och ett skratt som faktiskt är mycket värmande.